Trollhättan Ultras är på plats. Jag trodde först att det var paraplyer, men det är ju flaggor det där. Vackert så. Djupet. Får in bollen också. Ja, det är bra läge direkt. Andra bollen då. Den sitter. Det är 1-0 innan matchen knappt har hunnit startat. En drömstart för Trollhättan. Ja, du. Efter att du förlängt den. Här då. Massa myta. Karlethun kommer förbi. Ja, det gör en Olof Gullberg där och hugger. Kasimovic misslyckas med att dra in den. Här kommer nästa boll. Jag hamnar den då? Hos Sindrić, Sarm i paraden. Men Sindrić är offside. Ja, Fällrat skickar iväg den där. Oh, det är så nära att det där finns på med 2-0. Skickas under någon Forslund. Det här kan vara du, men den kommer inte långt. Den är kvar i straffområdet. Och så en liten variant. Och där är kvitteringen! Och det är vackert. Och det är skyttekungen Dylan Kosic Suleiman som gör det för Stångbys fotbollsmatadorer. Du går förbi lite ganska enkelt och har det tur. Här kommer Ricken i stolpen utav Ali Bekaliev. Ska man gå för ännu mer? Ja, det är klart man gör. Här kommer Skarven och det är farligt och det är mål! Torn har vänt på steken! Adam Olofsson, Torn 2-1. Halvatic. Kommer han förbi? Ja, det gör han faktiskt. Kommer han till avsluts också? Halvatic! Seksaj. Han provar skott och i ribban från Halvatic. Där utsikten ni håller till och gnugga fingrarna som Mr. Burns. Och det där är ju så nära vad kan komma när Johan Fällrat får en förlupen boll och är först på den. Där är det inlägg och här kommer kvitteringen. Nej, den är på mållinjen och räddar den gode Reber. Här kommer läge för Torn att döda matchen fullständigt i 3-1. Harletun. Harletun gör det själv. Harletun skjuter utanför. Och där är det över. Ni ser Torn som har tagit 3 poäng.